All right. Så ett nytt episod här med två jätte... Alltså det, jag är astaggad på att ha de här med i podden. Alltså jag har följt dem länge och nu även samarbetar Johan, i det här fallet med Joa då, som är gästerna i dagens poddar. Och ja, varmt välkomna. Hur är läget med er? Hur mår ni? Tack så mycket. Tackar, Det tackar. är bara bra. Det Det är är bara bra. bra med mig. Ja, Ja, det härligt. tyckte jag. Var ett ledig idag så att hunnit med träning innan här nu så det är Fan, vad perfekt. skönt. Det är bara fredagskvällen framför sig så jag ska inte klaga på Ja, det. nej, jag förstår Det är så kul när du säger fredag kväll. Jag tänker bara, vänta nu, vilken dag är det ens? det. Ja. Min vecka den här veckan. Ja, Ja. det är så. Hur är det Ja, med dig då, alltså Johan? det. Jo, men det är bra, det är det. Vi har bara varit lite sömn och sådär. Det har varit mycket jobb. Men annars är det bra. Ja, det är Det är skönt. väl Du din har med, vardag. ja, exakt. Du har med en podd i alla fall, så en liten lucka i alla fall fick vi Yep. trycka in. Ja. Ja, men har ni varit med i poddar tidigare, eller hur ser det ut för er? Jag får med Johan, du har inte varit med, vill jag minnas, men jag får med att sätta i Nej, någon Johan i alla fall. fan. Det är Första för mig. debuten. Ja. Det är debuten, exakt. Ja. Det är kul. Ja, men det är Up in kul. the cherry. Ja, Ja, men exakt. verkligen. Jag har väl gärna velat vara med i poddar förut, så det är inte så att jag Ja. har liksom avstått det på något vis. Men det har bara inte Nej. riktigt kommit till oss, liksom så, utan nu skulle du dra igång med din podd och vilja ha med mig, så då är jag gärna med, Ja, liksom. det är Så det är klart du bara... ska vara med. Det är klart du ska vara med. Det är bara Ja, att fan. säga. Ja, men det är kul, så kan man se, det kanske blir fler poddar här efter, det vet man aldrig. Ja, Så... exakt. Det här är bara första av många, tänker jag. Jag får se hur, alltså jag vill ju typ att det ska bli långvarigt det här poddandet, men många tenderar ju att köra ett tag, sen skippar de det helt, så jag vill inte ta ut för mycket i förhand. Guilty as Ja, charged. men alltså, Nej, ja, men du kan ju berätta lite, det är Johan, vad heter det? Du mycket. hade väl en podd med Saki innan, va? Var det inte det? Precis, vi körde ju hela 2021. Sen gjorde vi en liten comeback. Jag vet inte om det var ett eller två avsnitt vi körde där, typ Just det, ja, det 2022, fanns sant ju. 2023. Och det var skitkul, alltså det var riktigt roligt. Men ingen av oss Ja. kände väl direkt att vi hade tiden. Och det var det som var lite synd. Men nu framöver, alltså det hade väl egentligen gått. Det är väl bara... Man får ta det mellan Ja. säsongerna. Det är Ja. liksom, det är lite luckor nu, speciellt nu när det är 4 veckor ut för gänget. Ja, nej, precis. Jag tänker, jag märker det själv, jag hade velat haft en co-host, men det är just att då ska man alltid ha en annan som alltid ska kunna samtidigt, och sen ska gästerna kunna också. Så det blir så mycket bollar, så jag bara, nej, jag kör Precis. själv så får det nog bli bra. Så har man med ett skönt gäng istället Ja. så brukar det balansera ut sig, tänker jag. Lite så som Ford Men kör, fast de har ju det visst ett gäng, men ändå. ja, men precis. Där är ju du Det lite är en bra unik. idé. I svenska poddar är det oftast 2-2 och sen så lite gäster här och där liksom. Men Ja. du är ju lite unik på det sättet att du har din egna podd. Så det kan bli bra, absolut. Ja, Tar jag du tror det. med olika Oh, ja. gäster med så blir det fler och fler som ja, men får säga lite om sitt liksom. Ja, Så. jag tror verkligen att det jag kan tycka är lite tråkigt är om samma personer snackar hela tiden. Du saknar andra perspektiv, och jag menar, vi här har ju inte alltid samma åsikt om allting, och då kan det vara kul att höra era grejer, vad ni tycker om saker och ting, och det kanske är någonting som jag kan ta lärdom av, eller andra som lyssnar kanske kan, tillsammans med diskussionen vi kommer fram till, skapa nya tankesätt, eller vad vet jag, det kanske bara blir bättre av det i alla fall. Och ja, ni får ju höra vad jag tycker och sen får ni göra vad ni vill med det, såklart. Men Exakt. det är kul att höra liksom så här, och jag har ju inte snackat med så mycket med dig, Joa, exempelvis, så jag har ju mycket frågetecken där liksom, så det är därför det kan vara kul att snacka med dig också. Jag har ju sett det lite så här vid vissa tävlingar Bra varit fråga med, men på. då är det mest att man har sett att du kommer ut, kollar, ja, där har vi han eller hon Exakt. liksom, sen springer du backstage igen, och ja, det är ditt Yep. jobb, så ja. Men hur känns det att Men vara coach Johan, då? Ja, vad tänkte du säga, Johan? vad sa Ja, du? men Johan har varit vad sa med du, Johan? länge i gamet. Alltså, det är Ja. svårt att inte känna till vem Johan är vid det här Ja, stadiet. Men exakt. sen... Så länge man är en Ja, det tävlande atlet så vet man nog vilka vi är. vore nästan konstigt annars, kan jag känna. Ja. Ja, Ja. men hur går coachandet, Johan? Alltså, hur känns det liksom så här, allting? Hur länge har du hållit på? Alltså, för jag, som sagt, som Johan sa, alltså, man har ju sett det hur länge som helst. Det är ju typ en av de första man följde när man började kolla in liksom, med så här coach och allting, alltså, som man såg. Och sen även, ja, det blir ju det liksom. Det är ju, känns ju givet. Ja, men det är kul att höra. Nej, men vad fasen är det nu? Alltså jag och Sara, vi började väl coacha liksom, vad ska man säga, mer på heltid och deltid.
med företaget och allting redan 2018. Sen hjälpte man ju lite polare och så innan dess. Den första personen jag hjälpte till tävling var ju 2005, om jag minns helt fel. Nej, 2016, ett år efter min debut var det, själv. Och fasen. Var det min första tävlande atlet då. Sen har jag ju hållit på att liksom hjälpa med livsstilsklienter och så. Alltså, jag hade min första person som jag hjälpte, alltså gå ner 38 kilo eller om det var 40 kilo, det var där omkring. Då var vi, jag var 16 och han var 14. Så att, Jäklar. Ja, det är så ett det är tag sedan. liksom, det är 17 år sedan. Ja, då är Så då du. skrev, precis, där satte jag min första liksom klient som checkade in till mig liksom Ja, varje vecka. jäklar. 16 år Att, alltså. Ja. ja. Hur länge har du tränat då? Jag tänker om du började coacha när du var 16, hur länge har man tränat då? Jag tänker man behöver ju lite kött på benen liksom, både Ja. kunskapsmässigt men också, ja, fysik brukar ju underlätta så man själv har lite erfarenhet, tänker jag. Precis. Nej, men just gymträningen drog väl igång när jag var 13-14. Jäklar. Sen var det väl, hur gammal kan jag ha varit då? 10-11 kanske redan, liksom, när man började lyfta hantlar inne i pojkrummet. Liksom. Jäklar. Ja, du Så har man var varit ju med, väldigt du har ung, men kört det var ju... länge alltså. Ja. Har det Ja, alltid varit så att det just bygga är... muskler som har varit målet? Alltså så här bli liksom bodybuilding-liknande, eller har det varit att man bara vill bli rippad för något annat syfte? Hur har det sett ut där? Det första var faktiskt när jag liksom tog tag i gymträningen ordentligt, så skaffade jag gymkort där. När jag var, jag hade väl första gymkortet när jag var 14, jag hade precis fyllt 14 om jag inte minns helt fel. Då började ju allting egentligen med att jag bara ville gå ner i vikt. Alltså jag var ju stark och så, eftersom jag hade tränat mycket hemma liksom, med hantlar och så länge, men det gick ju upp enormt mycket där när jag var 12-13 år på grund av väldigt mycket datorspelande. Så jag vägde omkring 107-108 kilo liksom, med långt ifrån den muskelmassa man har nu, där när jag var 14. Så att, allting började ju med en diet. Och sen efter jag hade dietat ett halvår så märkte jag det liksom, att fasen, det finns ju faktiskt lite grann här under. Så då fick man kon och packa mer size och liksom bli starkare och så. Men jag var ju först inne på liksom athletic fitness. Det var ju ganska populärt på den tiden. Det här var ju, när fasen är det här? Det måste ju vara 2006, typ 2006, 2007. Vad Jävlar, någonting. var athletic fitness? Var det typ som Fitness 5 eller det här Det med var fit och tips och... precis, de har en fysrond och så har de en sån hinderbana och pins och dips då, då. Och så slår de ihop poängen för alla fyra delarna då. Ja, Eller jag tre delarna har. blir det ju. Så Fan, hur det var länge som sedan att. är det utgått alltså? För det, jag kommer knappt ihåg det där. Alltså, Jag visste inte ens om att det fanns. jag vet faktiskt inte ens om de har kvar dem, Christian Sevén har kvar det på Lucia-pokalen. Jag för mig att jag såg någonting om det förra året vid anmälningslistan. Men alltså, det är ju, om det nu finns kvar så är det liksom ett tre, alltså det är en handfull personer i så fall som kör det. Ja, Så att precis. det är ju ingen liksom populär sport som folk känner till längre, men den var ju jättestor gren förut, alltså, den var väldigt stor. Alltså Akurahim och alla Ja. de här körde ju det då också. Ja, just det. Men var det typ så här både att du gjorde fysiska grejer och typ poserade? Alltså det var som lite som, vad är det, fitness nu när de kör typ något framträdande utöver liksom poseringen? Eller hur funkade det? För jag tror många Ja, inte alltså känner till det själva... så. Precis, själva ronden där när man stod på scenen, liksom det visuella så att säga, fysiken. Då var det ju kvartsvändningar likt vi har i byggningen och classic fysik och classic bodybuilding. Och jag för mig, om jag inte minns helt fel, så var det bara de poserna. Det var liksom front line-up, side line-up, rear line-up. Det var de. Det var fyra poser om jag inte minns helt fel. Men var det bara det och byggning som fanns då? Eller fanns typ så här, hade mens fysik kunnat komma in? För det var väl lite tidigare? Eller? Ja, Ja, jag när vet inte. fasen kom MP? Först var väl... Ja. När kom MP? Det var efter bikini, va? Bikini kom ju 2014, 13 till Sverige. Ja, alltså det är mycket grenar Ja, alltså. däromkring i alla fall. Ja. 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 Men hur länge har ni Men då? så att Du har Athletic varit i branschen Fitness... väldigt länge då, tänker jag, för athletic fitness. Alltså det fanns ju inte när jag började träna exempelvis. Jag är ju väldigt grön så Ja. sett. Hur länge har du varit i branschen, Ja, Johan? Alltså om man säger så här, hållit på och tränat och allting. Alltså, hur började du din träning?
Ja, jag började ju skriva in mig på gymmet när jag var 14, för där jag bodde då så fanns det liksom inget gym där man kunde träna innan dess. Jaha, nice. Annars skrev jag in mig ännu tidigare, men det var 14 år som gällde där. Men vi hade redan sen jag var typ 10-11 år en del grejer hemma som jag och min storebror tränade där först då. Sen när han blev 14 år fastnade för det, så jag gick lite i hans fotspår att jag tänkte att ja, jag ska testa det också. På den tiden så spelade jag både fotboll och handboll Oj. och var ju jävligt fast i det liksom. Men sen blev det typ att man fick ifrån det lite. Det var mycket det här att det tog väldigt mycket tid, alltså typ långa resor iväg på helgerna. Man hade de här fasta träningstiderna, så det var kanske skola och sen så bara snabbt hem, käka någonting, sen så ge sig iväg igen, träning. Typ varje kväll så liksom. Jag tränade ofta med de som var ett år äldre också, så då var det ju, alltså när det var högsäsong så var det någonting varje dag i stort sett. Vi kanske hade en dag ledigt liksom. Och det var det här med tiderna, så jag kände bara, men det passar inte riktigt mig längre. Och så visste jag ju då att min storebror, han hade ju gått ifrån fotbollen och börjat på gymmet och där kan man ju styra sina tider helt och hållet själv och träna när man själv känner för det. Så det var lite det. Sen var det också typ så här, alltså jag hade lite svårt för det här med lagsport desto äldre jag blev, för jag är en sån jävla tävlingsmänniska och kände väl att ibland så var det liksom inte att alla var där på riktigt samma villkor, utan vissa var där lite mer för skojs skull liksom så. Och jag klarade inte det. Jag var ju där för liksom att köra seriöst, träna hårt och sen så alltså göra mitt bästa hela tiden då. Så det visade sig sen lite på matcherna, de som inte kanske var lika seriösa. Och Ja, men det är klart. det var väl det också jag kände bara, men fan, gymmet, där är det liksom bara jag som kan påverka resultaten. Det är ingen annan jag kan förlita mig på och det är ingen som kan stå i min väg heller liksom för hur bra det ska gå. Så då blev det en övergång där när jag var 14. Jag tror jag spelade lite handboll och lite fotboll tills jag var typ 15, men successivt så gick jag över mer och mer till gym, och sen när jag var 15 då slutade jag med både fotboll och handboll helt och hållet. Sen tror jag var på min första tävling när jag var 16 och kollade då. Okej, Och vilken var det nu då? Var det... Just det, då fanns ju inte är NPC. Ah, fan vad dumt. nej, då fanns ju inte NPC, men jag var på Battle of Scandinavia första gången. Och sen så var det nog samma år var jag på Lucia-pokalen. Och det var ju när Lucia-pokalen var i Göteborg och fitnessfestivalen där. 2014 då. Ja. Så det 2000. Jag kommer inte ihåg exakt år, men jag är 27 nu och jag var typ 16. Ja, 2013-2014 där någon gång var nog Lucia-pokalen. Man har hört mycket att fitnessfestivalen var jäkligt bra back in the days. Alltså så här, Ja, som fy att det fan, det hade, var ja, alltså man önskar att man drog på dem. Alltså så, man har hört trycket på de atleterna och de svenska atleterna, det var ju ännu mer sammanhänget. Kan det vara att det inte var sociala medier på samma sätt, eller vad kan det vara? Alltså, eller var det bara, jag vet inte. jag vet inte. Alltså, vi hade ju Body Magazine och det stod väl för det mesta av median på den tiden. Alltså, sociala medier fanns ju, men det var ju inte lika stort än. Nej. Men det... Den var, alltså jag tror att det var en annan samhörighet då. Alltså det var ett mindre gäng, men det var mer samhörighet i det gänget. För då var ju liksom 2013-14 där, det var ju när bikini och det kom. Och jag minns det för, alltså, när bikini skulle upp där. Och det här är så komiskt också. Jag var på den tävlingen där Sara gjorde sin debut och vi kände ju inte varandra då. Spola fram två år så. Men i alla fall så, alltså jag minns det när en av bikiniklasserna skulle upp. Det var så jag har aldrig sett så mycket folk någonsin i publiken. Alltså det var helt sinnessjukt. Det köades utanför liksom. Jag fattar inte hur det ens Häftigt var ju. möjligt. Men det var Nej, men det väl... var att de Och folk jag tyckte... upplevde... Ja. Det var ju inte lika många klasser på den tiden, men det var ju fanns mycket större klasser på Ja, Lucia-pokalen i alla precis, fall. Där, precis. alltså, byggningen, det var ju sällan det var under 10 stycken per klass liksom. Idag har vi väl i bodybuildingen, ska vi väl vara glada om vi har 10 Ja, totalt jag kan nästan. säga det.
Så att där tycker jag det är lite synd, för det har dött ut lite och det känns typ som att folk är rädda för att, kanske inte rädda, men man drar sig från att ställa sig på scenen. Alltså man vill kanske uppnå en viss fysik och så innan man ställer sig på en kroppsbyggarscen, vilket man kan förstå också. Men på de här nybörjartävlingarna förut, då var det typ fler som gick för det liksom. Idag, jag vet inte, det känns typ som att har man inte alltså hunnit lägga ner tiden eller så här för att bygga en, vad man tycker då är tillräckligt för att ställa sig på scenen, men då kör man med fysik istället. Ja, exakt. Förut fanns ju inte mens fysik, så då var det ju fler som, då gick man ju på byggningar liksom. Ja, det är Så det klart. är väl lite där, för jag tycker byggningen har dött ut mer och mer i Sverige och det tycker jag är väldigt synd. Ja, men det är ju lite, Men det ja. blir ju det. Det är ju som du säger Johan, där alltså folk jämför sig så enormt mycket på sociala medier. Alltså det är helt sinnessjukt vad folk jämför sig på Oh sociala ja. medier. Och det gör ju att folk blir väldigt, alltså de får en väldigt dålig självkänsla och självförtroende när det kommer till vilken division de platsar i, eller vad de istället ska satsa för. Och istället tänker de bara, ja, men jag behöver scenvana, jag behöver scenvana. Allt det här snacket om scenvana. Ja. Och då ska de alltid börja i någon mindre klass och sen sakta, sakta öka. Och visst, alltså jag förstår det, jag har också varit där. Men jag har inte gjort de här stegen för att jag bromsat mig själv. Den första klassen jag ville köra min debut i, det var bodybuilding, minus 80. Men då sa ju Anders Lundgren som coachade mig på den tiden, han sa det, nej, liksom, du ska köra classic och du ska köra som senior. Och då skippade vi ju byggningen det året, så körde vi ju classic SM året efter istället. Hur länge sedan var det ungefär? Ja. Vad fan blir det? 9 år sedan. Okej. Hur gammal var du då när du gjorde din första? 23. 23. Okej. Men då är det... Ja. Så du kunde gjort junior fast du valde att köra senior istället då? Ja. Men var det Junior många som... i SM där, så jag... Ja. Var Vad det sa många du? som körde juniorerna på den tiden? Så alltså, var det mycket mer stärkat med folkbyggning, klassik, allt sånt där? Jag minns inte, det enda jag minns var att de körde ju det. Hur fan var det nu? Jag skulle ju egentligen ha, alltså tanken var ju att jag egentligen skulle ha kört junioren, men jag fick inte för jag hade inte tänkt. Och då hade de på den tiden, då var ju, då hade de SM för seniorer var på Aros Arena i Västerås, om jag inte minns helt fel. Och så hade de juniorerna körde på samma ställe som Alströmer kör på i Alingsås. Och på det här junior, jag tror även veteranerna körde där också, juniorer och veteraner. Det var så jävla lustigt att de delade upp det på olika platser. Så. Ja, det låter Men det är konstigt. lustigt när du säger det, för då fick man ju välja liksom. Precis, och jag var ju tvungen, eftersom jag inte hade kvalat, då var jag ju tvungen att köra SM-kval. För på den tiden var vi tvungna att kvala inför att köra SM. Så jag körde ju SM-kvalet och det gick på samma plats som juniorerna körde. Så jag kände bara, vad fan? Men i alla fall det gick ju bra. Jag vann ju kvalet och sen kom jag tvåa på SM veckan senare, eller vad fan det var. Eller 3 veckor senare var det nog. Ja, vad konstigt. Alltså det har man ju, det känns bara så, känns orimligt att ha det nu för tiden. Bara som arrangerare Ja. liksom till sån grej. Alltså, du vill ha allt samlat på ett ställe och ha en riktig show. Men Yep. ja, men då hade du ju Men kunnat jag tror köra det juniorerna lika gärna. var... Ja, Ja. hade jag kvalat så hade jag kunnat köra junioren. Ja, man är tvungen att kvala också dit. Ja. Ja, vad tänkte du säga Men jag Johan? tror som sagt det är lite det som var skillnaden förut, att det var mycket, mycket fler folk som körde. Därför så ville de det liksom. Ja, Och det kan ju kanske vara få så. det mer, alltså få det lite mer kvalitet, antar jag liksom. Det är väl den enda förklaringen jag kan. Idag när det är så få som kör så vore det helt orimligt att dela upp SM med juniorer och veteraner och sen seniorer för sig liksom. Ja, Men tycker ni förut att... var det fler. Ja, jag förstår. Tycker ni att det har förändrats nu när NPC kom in, att fler börjar tävla och sådär? När det är fler tävlingar som finns tillgängliga? Alltså, tycker ni att det har liksom vänt åt andra hållet? Tänker du som coach, mycket du märker ju mer intresset för det. För man har ju märkt att det var lite som en dipp. Sen klart kom ju covid, det säger sig självt att det inte blir så mycket. Men har det gått uppåt eller neråt? Eller så här, hur har dalarna och topparna varit? Jag skulle nog säga att det byggdes ju upp och höll sig ganska bra där, trots splittringen där 2017-2018. Så höll sig folket i SPFF och IFBB Sweden höll sig ganska bra där fram tills NPC egentligen gjorde sin första tävling. Jag körde ju den första där 2021, jag och Zach. Just det.
Och efter det var ju som att folk snabbt, alltså de snappade upp att det var så mycket bättre arrangerat. För de la ju mycket mer pengar på sina tävlingar och de liksom ville ha kvalitet för atleterna. Det skulle inte bara vara liksom en, Show. ja inte vet jag, en show bara liksom, utan det skulle vara kul och det skulle vara så bra som möjligt för atleterna. Och det här blev ju bara bättre och bättre för varje tävling som har gått. Så standarden har ju höjts hela tiden, medan standarden för SPFF nästan har gått ner under de här senaste åren. Och då blir det ju att fler och fler folk lockas ju till NPC. Och de som inte kör NPC nu, det är oftast att de tycker att de inte är bra nog eller platsar. Och det kan jag hålla med om, för det här med att platsa till de olika förbunden, det har ju faktiskt väldigt stor betydelse, speciellt om du kollar typ på både fitness och figure. Där skiljer ju formerna skiljer sig enormt mycket och reglementet är ju nästan helt olika. Så både fitness-tjejerna på VM-nivå är liksom i både fitness, alltså de är typ 10-12 veckor ut i formen mot en NPC-figure-tjej. Liksom de har lång tid kvar innan någon ska kunna jämföras med en NPC-figure-brud. Just det. Och sen det där har ju bara blivit mer och mer nu också. Jag tror också det har lite att göra med komma in i olympiska kommittén, eller det här är OS-spelarna det. Och då måste det ju liksom vara hårdare WADA-regler och allt det här. Och då blir det ju också att standarden sänks. Det blir det ju såklart. Just det. Och vad heter det, NPC är ju inte riktigt samma tänk. De liksom, där är det ju open wide liksom. Ja, men mot det är toppen av toppen. Ja. Precis, precis. Men ja, om vi kollar framåt då, alltså, så här, vad har ni för planer kring byggningen? Du berättade lite innan vi körde igång här, men alltså att du har, liksom, ditt egna har tagit lite stryk av liksom, allt du har för dig. Och du sa plugg och vad var det du skulle plugga där du nämnde? Alltså det var biomedicin var det, va? Precis. Exakt, biomedicin med laboratorieinriktning, just för att jag kommer vilja forska här nu framöver när jag minskar på klienter framöver, för det kommer jag göra. Jag kommer ju troligtvis bara coacha ett 30-40-tal inom något år. Och då är det ju mina närmsta atleter och de som står mig närmst. Johan är ju en av dem. Så att sen blir ju fokus på att liksom specialisera sig mer åt neuroendokrina hållet. Och förhoppningsvis med tiden kanske till slut till och med gå så långt att man tar en PhD inom det. För det är det som jag tycker är det intressanta just nu. Alltså näringsfysiologi och träningsfysiologi, det är jättekul. Det är det, och det är det liksom jag har läst och pluggat i så många år och jobbat med. Men det blir liksom till slut, då känner man bara att man börjar tröttna, man mättas lite på det. Och då känner jag att mer och mer har man lockats till liksom immunologi och virologi och allt det här. Och speciellt endokrinologin, och det tycker jag är jätteintressant. Så det är väl tanken att inom något år då söka in då. För just nu så har jag ju pluggat upp vissa ämnen för att ens vara behörig. Jag var ju en riktig jävla slarver i gymnasiet, så jag fick ju, det var ju precis att man inte fick ett samlat betygsdokument liksom. Så att, Jäklar, och det det var ju var en speciellt stor matten. skillnad alltså. Med tanke på ditt Vad huvud sa du? idag liksom. Ja, det är väldigt Ja, svårt att jo. säga. Mitt huvud idag. Japp. Och, alltså, för mig är du, alltså tar det på rätt sätt, men du är ju riktigt nörd nu liksom. Men det är ju såklart att det är skolan de bästa, men uppenbarligen var du inte lika intresserad av skolämnena. Nej. Jag tror till största felet, det tror jag faktiskt var på grund av lärarna, helt ärligt. Det kan jag helt ärligt säga, för lärarna, de hade inte rätt utbildningar för de ämnen som de lärde ut, och de som hade det, de var helt jävla värdelösa. Alltså, de hade ingen form av pedagogik överhuvudtaget, speciellt inte i fysiken och matten som jag hade svårt med. Alltså, jag hade jättesvårt med matte och fysik. Kemi tyckte jag var jättekul, men just matte och fysik, det var. Så att det är de ämnena som jag har behövt läsa upp nu här i efterhand. Alltså, jag har två ämnen kvar nu som jag egentligen skulle göra klart nu här under våren. Men jag fick pausa dem. Jag och Sara kom fram till det, att det blir liksom för mycket nu med både alla mina atleter som kör nu här i vår, och så sen kanske eventuellt själv ska köra i höst. Ja, Och så spännande. sen, ja, sen har jag ju liksom extra jobbet över det också. Så att det är tre heltidsjobb i princip, fyra om man räknar med plugget då. Ja, det är helt sjukt alltså. Hur hinner du med allting, undrar man? Ja, det är jävligt Ja, sjukt. alltså det är ju sömnen som tar stryk oftast, som nu i natt. Alltså, nu har jag fått en timme sömn när jag jobbade dygn nu då. Och det smidiga är ju att jag hade ju inte kunnat ha det extra jobbet om det inte vore för att det är en typ av jobb där jag ibland kan sitta och jobba med datorn och klientjobb.
För det är ju som personlig assistent. Så att jag, oftast är man ju själv och oftast är ju medborgaren sitter ju liksom och kollar på TV eller liksom läser tidningen. Alltså, och är det någonting då, då lägger man ju bara ifrån sig det. Det är ju inga problem. Så det är jättesmidigt jobb att kombinera det med. Men det blir ju tyvärr då att ibland när man har vissa nattpass och det liksom kan bli lite bökigt och stökigt, då blir det inte mycket sömn kvar. Inte. Och då är det bara att dygna till kvällen efter. Man har Oh, inte jävlar. tiden att ta så långa Ja. powernaps. Det är väl en kvart man har tid ibland kanske. Oh, jäklar. Ja, det är starkt av det. Det ska du ha. Så det är nog inte många som hade. Många hade nog gått in i väggarna för länge sedan och bara slutat med både det ena och andra och bara. Ja, det ska Men du ha. Så. det har ju varit nära också. I höstas var det riktigt, riktigt tufft där efter hösttävlingen. Det kom som en våg när alla var klar. Då blev det som en jäkla våg som bara körde omkull mig, liksom. En jävla tidvattenvåg som kom i kapp. Så jag var ju jättetrött i hela november. Alltså jag var ju helt slut. Men sen efter Lucia där och då, eller intill när, typ, jag tror det var någon vecka innan Lucia började, då kände jag liksom att nu börjar jag bli pigg igen, eller få tillbaka min normala energinivå i alla fall. Och då pluggade jag också och jobbade extra och med klienterna. Så det är väl det vi har insett nu, att vi ska nog inte upprepa det, samma problem här. Nej, gör inte det alltså. Nej, fy fan. Ja, Nej. men tävla till hösten då. Så är det NPC du tänker då, eller? Nu vill vi Ja, höra. det är väl tanken i så fall. Ja, Jag har inte gått ut med det precis. någonting. Försökt vara lite low key. Nej, men det är väl Men det tanken. ja, var kul. Vad Är kul. det. Vad är det du Och det är tänker viktning byggning då, eller? denna gången. Ja. Ja, precis. Det blir ju tungvikten, så det är ju minus 102 kilo då. Jävlar. Ja, du ser ut som ett Blir det. freak när du lägger ut så här lite sneaky benpics och lite vad det nu kan vara. Alltså det är helt sjukt alltså. Ja, Man man undrar vill vad det inte ska visa bli av hela allt. fysiken nu. Nu. Nej. Ja, det kommer Men bli kul alltså. 102, vad var det du fick väga när du körde Classic senast? 86. Ja, Du var det. 86. Ja. Japp. Men de som har... hur lång eller hur kort är du? Alltså 86 låter så jävla lite. I tävling så är jag ju bara, alltså, jag brukar mätas in till 1,73, 1,73,5 ungefär. Ja, då är det, ja det är, Det är inte. ja det är, ja. Jag tycker det är jättelite vikt, 86 kilo tycker jag är pisselite för våran division då, eller vad ska man säga, för det blir klass B i divisionen då. Det tycker jag, Ja. det för blir För ni har väl klass fått C upp. tror jag det är. Vad sa du? Ni har väl fått lite mer vikt, alla har väl fått lite mer vikt också nu. Ja, just det, fan bra du sa det. Det hade jag glömt bort. Jo, nu får jag väga 88 i det. Okej, okay. Jag tänkte Men det var lite väl lågt. ja, annars hade 86 varit ännu mindre Precis. klart. Ja, alla Ja, tycker men det. nu kommer jag inte in i 88 heller. Alltså, jag vägde ju 113,5 där för någon dag sedan. Så det kommer inte på kartan. Nej. Nej, Nej, för men fan. fan, du tappar ju mycket av din look med när du pressar ner det där. När Ja. kroppen är klar, liksom 10 kilo innan, och sen så ska det bara väck 10 kilo. Liksom. Det ska bli häftigt att Precis. se dig som liksom fulla potential som byggare nu då. För det var ju ändå rätt så länge sedan du körde byggning, va? Ja, det var 2018 och 2021 första tävlingen när vi körde på Better Bodies där. Och det var ju alltså, ser man till fylligheten jag hade så var ju det min bästa look. Men jag var ju så Ja. jävla stressad den dagen så jag höll ju en liten vätskehinna. Men I ändå Malmö, tillräckligt eller? bra för att vinna overallen, så jag ska inte klaga. Liksom. Nej, tänkte Men du det var annars då? den Malmö NPC där, eller? Vad sa du? Eller? Det var Malmö, eller? Ja, precis. Den i, ja, det var väl Malmö, eller om det var Ja, Helsingborg Malmö vill kanske. jag minnas att det var något där i Nej, Skåne. ja, precis. Eller? Malmö, Ja. samma som de hade Sweden Grand Prix back in the days. Ja. Ah, Det precis, det var där stämmer. de Det körde stämmer. första Ja. NPC-tävlingen. Ja, men då var jag på Exakt, plats, var så det den du minns jag. körde. Det minns jag. Ja. Nej, men då minns Tack du Gud. kanske hur jag rörde mellan utgången och backstage. Jag var Ja, så jävla precis. förbannad. Jag var så Ja. arg. Fan. Ja, då så blir det Ja, 3 år senare absolut. och då blir det ett freak. Ja, jag hoppas det blir en bra look Ja, men det kommer det bli. nu. Det är bara, ja.
Men vad Det mår du som var coach ju då? Eller har fortsatt? där 2021. När jag körde så hade ju den bästa looken jag hade, skulle jag nog säga, det var nog 3-4 veckor ut. För jag minns det, jag var och tränade med Sakten den helgen också. Alltså det såg riktigt jävla freaky ut och då vägde jag 93-94 där omkring. Och alltså då såg det, då skulle jag klivit upp på scen. Alltså det hade varit en bra heavyweight look. För jag menar, hela röven var räfflad, axlarna var räfflad, triceps var räfflad, till och med liksom TFL-muskeln var räfflad. Att, Det var lite det jag menade med när jag sa det var länge sedan du körde byggning fullt ut. Även om du körde 2021 så var du ändå nedeffad till Classic också. Så det var ändå inte en riktig liksom Precis. ryggarlutta, utan du var ju lite Ja. över, eller vad man ska säga, för att kunna väga in i Classic. Ja. Exakt, och det sa ju domarna också när de kom fram där efter overallen. Då sa de ju det att looken är svinbra, men för att du ska vara konkurrenskraftig för ett proffskort i byggning så måste du packa minst 4 kilo till. Och då tänkte jag bara, 4 kilo, det är typ det jag tappat de sista 4 veckorna. Man bara, fan. Ja, Så det är att lite retfullt, knappt. målet var ju då att, så målet var ju liksom, kan jag addera 4 kilo minst utöver de 94 kilo jag vägde 2021 innan jag började droppa vikten och kunna väga in på 9800 nu i höst. Alltså då kommer det vara fylligt och stenhårt. Det hoppas vi Ja, nu på. vill jag vara astaggad här ju. Ja. Får se om du kommer ner under Själv 102 liksom. det värsta man Ja, kan göra. exakt. Nej, Ja. men ja. Har de släppt, är det september eller? Det lär ju vara något liknande tror jag. Så senare. Eller när Ja. är det? Typ sista helgen i Jag september tror någon det gång. är, eller 21 september om jag inte minns helt fel, lördagen där. Men Lördagen, söndagen. det är samma helg som SM om jag är inte helt ute och cyklar. I år igen. Det suger ju fan. Jag har en klient som ska köra SM. Det är ju nästan Eller vi som ska man se. får säga Jag kan till honom. NPC, Om, NPC. ja, han får köra NPC istället Se. kanske. Det får vara bara hårt Du och får ju så. hel Ja, du det får... blir NPC alltså. Jag måste Ja, dit och kolla. precis. Du får ju hälsa honom att Better Body Challenge, vinnaren den, alltså vinnaren overallen där, då får han ju Swedish National guldmedaljen då, så att han är SM-mästare. Ja. Så det Ja, kan ju men... vara ett alternativ. Ja, Vi får absolut. se. Han har ju, jag tror, SPFF-tävlingar innan nu, men jag har inte riktigt diskuterat om att gå över till NPC, men det kanske inte han säger helt nej till, jag vet faktiskt inte. Växa, Kolla ja, med honom. så ett frö nu redan, nu bara. Ja, för att jag missar ju den helgen här nu, vad är det, 3-4 veckor. Ja. Den missar jag, för då jobbar jag hela den helgen. Ja, jag fattar, Så jag det går fattar. liksom inte. Men den i höst hade Ja. jag ju, speciellt nu när man vet att Johan ska köra då, så då måste jag fan nästan dit alltså. Ja. Det är så Jag är här. lite sådär, jag bara, med mitt klientell av atleter och alla bara, man bara, fuck, vad har jag gett mig in i? Kommer liksom halva lokalen kommer vara mina Ja, jag atleter som är tänkte där och säga det. hejar. Man kommer ju höra när du går ut liksom Ja, att jävlar. sitter som en klatt där. Jag tyckte det hördes mycket där 2021 när jag klev ut. Alltså, jag har nog aldrig märkt någonsin att folk har hejat så mycket på mig som där 2021, men jag tror det kommer nog bli trefaldigt den här gången i så fall. Oh, kommer inte höra musiken. Ah, för fan. Nej. Jag har lite svårt för sånt där. Jag är jättesvårt för det. Ja, nej, men det Jag håller förtjänar. mig liksom åt mitt håll, är oftast liksom väldigt Ja. försiktig. Ja. Men när du kör i tävling, kör du med coach eller har du gjort det nu under off-season fas, alltså hur har det sett ut eller? Nej, jag har faktiskt, jag har ju kört med Callum innan. Det skulle jag säga är den bästa matchningen jag haft av alla coacher jag testat genom åren, det är Callum. Sen var det väldigt synd, för jag tänkte ju börja med John Meadows där innan dieten Ja, där just det. 2021. Och hade mig i kontakt med honom och allting, men den blev det ju bara, vad fasen var det, 2 veckor efter vi hade mejlat så gick han ju bort där. Men oavsett så jag anlitade ju Stefan Kinzel då och det gick jättebra första veckorna. Sen när vi gick in i de sista 4 veckorna som jag började märka liksom att det inte riktigt passade mig. Det var visst, han hade varit snabb på att svara och allt, det var väl fortfarande också då, men det var väldigt korta svar och det var väldigt mycket
principer som jag inte höll med om, väldigt mycket principer som jag inte höll med om, som jag kände själv att det här är lite varningsflagg för min del. Det är vad jag tycker. Sen är han en jätteduktig coach, alltså uppenbarligen, annars hade han inte haft olympiatleter. Men jag kände bara liksom, det passade inte med mitt tankesätt, för jag är väldigt mycket för hälsan. Och gick emot väldigt mycket det, för min del. I alla fall de scheman han gav till mig. Så att jag körde på med han där inför Better Bodies. Och sen, han la ju mitt peak week-protokoll, såg ju identiskt ut med Sax. Och det blev ju jag också irriterad över. För på den tiden hade ju mer massa än vad Sax hade. Och behövde mer mat. Och lite annorlunda ratio och sådär. Men allting var nästan identiskt. Och det kände jag en ganska stor irritation över. Och sen att han inte svarade Zack heller så snabbt då, när vi väl var där. Så då blev det ju att jag hjälpte Zack hela förmiddagen på tävlingsdagen och så vidare. Och det är inga problem med, det tyckte jag bara var kul att få hjälpa honom till overallen och det. Men det var just den där irritationen som byggdes upp hos mig inför Stefan, som jag kände bara att det här liksom kommer inte att hålla. Gav ju till honom typ, jag tror det var dagen efter eller 2 dagar efter, att jag vill avbryta, att jag inte vill ha hans hjälp längre. Att jag tackar för mig, men jag vill testa mina principer nu. Så körde ju med Fotiadis en väldigt snabb vända inför Budapest, ja precis, Budapest-tävlingen. Vad fasen Just hette det, den? ni körde en hel del. Ni körde en hel del där, kommer jag ihåg. Ja, Det var jättekul jajamän. för det. Och det var ju min sämsta look någonsin i hela min karriär. Alltså det var jätteroligt att testa principen, men den funkar nog bara på Andreas alltså. Ja, han är 101 liksom. Ja, det är han. För alltså jag såg ut som ett asplöv när jag var klar. Sara bara, du ser ut som en liten pojke. Jag bara, vad fan? Jag var så liten, jag var så platt så att alltså, det var helt sinnessjukt. Det var som att hela fysiken försvann och jag hade föryngrats med liksom 10 år. Nej, fy Så fan att, alltså. ja, men sen kom ju Callum in i bilden där inför Spanien och då räddade han ju upp det skitbra. Och det var ju lite samma tänk som jag hade själv tänkt att göra på mig själv. Det var bara skönt att höra att han mer eller mindre bekräftade det som jag kände att jag själv hade velat göra. Givetvis, ja. Och sen alltså alla hans principer var nästan identiska med mina egna. Och sen blev det ju såklart, jag lärde mig väldigt mycket, speciellt om maghälsan. Just gastrointestinal, det var väldigt nyttig info som jag fick åt mig under min tid med Callum. Och också det som väckte lite mer, kan man säga, lite mer driv i mig att lära mig mer om just den biten och hur viktigt det är med immunförsvaret och alltså allting på mikronivå då. Så att jag menar, det var en väldigt behövlig tid som jag hade där med Kjellum. För han fick ju också mina egna kunskaper att både förbättras direkt, samtidigt som det också väckte någonting i mig att lära mig mycket mer. För det är ju de här senaste 3 åren speciellt som jag har lagt så enormt mycket tid på min coachning. Enorma mängder timmar. Och det är ju framförallt i studier då, som jag har suttit och läst själv då, för att lära mig allting. Så han har ju alltid haft ett starkt intresse för biologi, så det har ju satt sig väldigt enkelt. När jag läser en vetenskaplig artikel så sätter det sig väldigt snabbt. Så det är inga problem så sett, men det är fortfarande väldigt många timmar. De här 10 000 timmars regeln, den stämmer ganska bra in. Ja, men vad kul. Nej, men det är alltid kul att läsa forskning. Det är så mycket där. Och du kanske bara tar med dig en sån liten grej där, så ser du vilka artiklar har den använt sig av. Går du in och läser dem, så kanske det är en ännu större, ja, men som att det är metaanalys och man bara kollar igenom allting. Alltså det är väldigt intressant där, och man kan ju gräva hur djupt som helst. Jag menar, jag Oh, pluggade ju lite också nu på universitet innan. Jag läste bara idrottsvetenskap, alltså grundlig nivå, så här. Jag valde aldrig master. Men det var väldigt intressant det där, så att jag är också sugen på att plugga vidare längre fram. Men vad jag ska nischa mig, jag har inte riktigt kommit fram till 100, precis som du har gjort där med biomedicinen och allting. Men alltså det är... Du har ju biomedicin inom träningsfysiologin också. Alltså träningsfysiologi kopplat till biomedicin. Och då är det väl också såklart en hel del biomekanik och sånt inräknat i det. För jag Men fastnade mycket för det just är ju väldigt intressant. biomekaniken där. Biomekaniken, och sen läste vi träningsfysiologi, men just biomekaniken, alltså det var någonting med det som bara, det kändes så rätt, och det är väl det man kanske funderar på att läsa sig vidare liksom. Det tycker jag. Ja, för det finns ju master inom allting, och det är det som är det intressanta. Och sen, precis som du är inne på, forska och sånt där, det är ju steget efter det ju. Är du Precis. också på en master så här inom just biomedicin över tid?
Eller ja. Ja, jag kommer ju behöva ta en master inom just biomedicin. Det Ja. måste jag ta. Sen självklart, jag kan ju gå andra vägar. Liksom. Jag kan ju börja läsa endokrinologi efter redan 3 år. Men Ja. jag vet inte hur det går till då om man har behörigheten helt eller om man måste läsa till vissa kurser innan. Så det smidigaste är ju bara att ta en master inom biomedicin och sen börja doktorera efter det då inom de ämnena som man är intresserad av. Ja, men precis. Nej, men det är sjukt vad mycket det finns och det kommer så mycket nytt hela tiden. Man bara, ja, man hinner inte med att läsa allting. Så det är klart att det inte är konstigt att du lagt många timmar just för att se helheten och sen kunna gräva djupt därifrån. Ja, Ja. alltså det kommer nytt hela tiden. Alltså, titta bara på vad som har hänt på cellnivå de senaste 10 åren. Alltså, det är inte mer än 8 år sedan vi kom på att akvaporinkanaler finns inom cellerna för att Ja. förflytta vatten. Och de Ja. står liksom för 60-70% av allt vattenförflyttning. Ja, nej, men Det det är är så det jäkla som du säger där. galet. Ja, nej, exakt. Så jag tänkte om 10 år till, liksom, var är vi någonstans då? Vad snackar man då inom allting? Precis. Och särskilt byggningen, liksom, vad är det bästa sättet? Eller det finns ju många sätt, men sådär. Men tänkte om man översätter det till din coaching, alltså, har du märkt att det blivit så mycket enklare att liksom, se vilka vägar som är de bästa? Alltså, så här, just att kunna applicera det i din tjänst, så alltså, har du märkt att det blir så mycket tydligare allting, typ som att du har mer svar på vad ska jag göra här med en klient som är här, nu ser det ut så här, ja men då gör vi så, typ som att du vet vad som gäller. Allting blir mer logiskt och inte lika anekdotiskt längre, om jag säger Nej. så. För innan har det varit väldigt mycket hörsägen och väldigt mycket bro science i branschen. Det har ju, alltså, det är ju så liksom byggarbranschen är uppbyggd i princip, i bro science. Så är det. Så att den biten har ju minskats rejält, alltså väldigt mycket. Så nu, alltså man vet ju hur det fungerar när, alltså när det kommer till peak week. Man vet hur man manipulerar vätskan, om man ens behöver manipulera den. Är man i 100% form, stressfri, fatigackumuleringen är borta, då finns det inte ens någon mening att dra en peak week. Alltså då är det ju bara att rida in, alltså bara ride a wave. Men sånt där var ju sånt, alltså så tänkte man ju inte förr. Alltså för 6-7 år sedan, då var det liksom, det är peak week nu. Då är liksom, vi klipper kolhydraterna, vi gör en Ja. saltladdning, vi gör en vattenladdning, in Det med har man ju hört vätskedriv om. liksom. Det var Ja. liksom, japp. Nej, man har ju hört det. Det måste Det är vara en på ett visst jäkla sätt skillnad. då. Sen när man då fick höra de första som bara, ja men det var som en ny vecka på dieten bara. Och just kunna backa output exempelvis, sänka ja, men allting och sen bara komma in och se ut som en miljon liksom som man brukar säga. Precis. Ja. Det är det som är problemet, framför allt har jag märkt med stora byggare, alltså supertungviktare oftast. De har jättesvårt, även en del tungviktare, de har jättesvårt att backa när de börjar bli trött. De vill bara köra, köra, köra rätt genom väggen och förbi. Och det är ett bra tankesätt, alltså det är ju fint, en fin grundtanke. Det är liksom fint tänkt av dem, men vi Ja. måste liksom ta ett steg tillbaka ibland, annars kommer inte kroppen svara. Nej. Och det är det man ofta ser på många äldre byggare också när de kör skiten av sig. Alltså det kan se bra ut, det kan det göra. Men ofta så tappar de någonting på vägen, om det är fylligheten eller att de håller lite vätska. Eller att de får magproblem, att de blir förstoppade. Alltså det är så mycket saker som man hör och ser. Och det här är ju sånt som går att undvika så enormt mycket genom att bara hålla sig hydrerad hela vägen. För det är ju det största problemet, att folk kommer in dehydrerad. Och liksom en dehydrerad muskel vill vi inte se på scen, för då ser det inte bra ut. Vi måste ha en hydrerad muskel, en fyllig muskel som spänner mot huden. Men så, det Exakt. tankesättet hade de inte förr. Nej. Så att det har ju hänt jättemycket, det har det. Sen har det blivit också, liksom med all tid som man har pluggat och läst på egen hand, så har ju, vad ska man säga, det är som ett, allting är ju egentligen ett stort jävla pussel. Och man har hittat pusselbitar genom åren och liksom, nu ser man stora delar av det. Och nu har man till och med börjat se delar inom neuroendokrinologin och det här hållet som man börjat intressera sig av. Och när man hittar bitar där, då kan man applicera det i den första tavlan. Så Ja. att det är liksom, allting är så fint kopplat. Ja, häftigt ju. För jag tänkte fråga dig, hur känns det, alltså så här, coachar du många stora byggare och sådär? För jag tänker, nu har du börjat köra med Johan här. Hur går ett sådant samarbete till när ni börjar liksom? Hur jämför sig en sån person med exempelvis, det är ju stor skillnad med bikinitjejer, men så här, tillvägagångssätt, alltså hur lägger du upp allting sånt där liksom? Alltså, det vanligaste som sagt med större killar tycker jag, det är ju framför allt att de vill ge så jävla mycket hela tiden. Som du sa, Att man ja, oftast får exakt. bromsa dem. Det är väl oftast det största problemet. Sen är det ju mycket saker som sitter kvar väldigt hårt hos många.
Det här bro science-tänket, det sitter väldigt kraftigt hos många individer. Och speciellt då kanske större, äldre killar som har varit i gamet länge. Och då gäller det att sakta, sakta plocka ner vissa bitar för att sen kunna bygga upp dem på rätt pathway, om man säger. Så att de förstår logiken bakom det också. Men oftast brukar det gå ganska smidigt. Alltså, man har ett samtal, förklarar lite enkelt allting kring de olika ämnena. Och sen successivt så ser man att den här tilliten börjar byggas upp och det blir bättre och bättre för varje vecka. Och till slut så är tilliten full och man har 100% koll på dem. Och då är det liksom, då är det smooth as hell. Ja, hur känns det Johan att köra med Johan? Alltså förhållandevis till tidigare coacher. Vad skulle du säga är skillnaden? Alltså vad tycker du nu när han är här? Så var jag nej, jag vet. Alltså, vi är ju Nu bara fortfarande Nej, jag skojar. vi är fortfarande lite i uppstarten här nu kan vi säga. Vi Ja. har precis börjat kika över träningen och det är väl vecka 2 nu med Joas träningsschema. Så där är fortfarande i uppstarten. Kosten, den var ju liksom, den hade jag och Joa över den och tog bort vissa grejer och la till vissa grejer. Men annars i det stora hela var den ganska så lik liksom. Så där är det inte så mycket. Men det är mer alltså dialogen som vi har. Att man verkligen har någon och liksom som man har förtroende för. Och Givetvis. förlitar sig på. Som kan ta över allting. Så jag kan bara liksom göra jobbet och slippa tänka fram och tillbaka. Och du vet själva. Så ska jag träna så? Eller ska jag så? Eller ska jag äta nu? Eller ska jag äta då? Eller vad det än är Ja, liksom. exakt. Så därför står nu så känner jag, för jag har ändå kört själv i, vad fan blir det? Alltså när jag tävlade senast, så det är ju 1 år och typ 8 månader. Nej, nu är det fan ännu mer. Det är nästan, det var, jag körde ju den här som ska köras nu om 4 veckor, så det är nästan 2 år sedan då ju. Wow, men typ två då. Men jag har kört själv. Och jag trivs ju att köra själv också. Ja. Men just nu så kände jag att jag vill ha någon som styr allting åt mig. Så jag som sagt var bara kan göra jobbet. Och jag har ju haft Joa som lite bollplank egentligen ända sedan jag tävlade senast. Vi fick ju kontakten typ veckan innan var det va? Jag hörde av mig till dig egentligen från början. Var det med poseringshjälp? Var det första steget? Så du hjälpte mig. Jag skulle ju, fick ju för mig där en vecka ut eller var 4-5 dagar ut att jag skulle köra Just det, classic istället ja. för bygg. Så då. Ja, jag hade ju typ noll koll på de poserna, liksom aldrig slagit en classic pose i stort sett, utan jag har alltid gått all in för kroppsbyggning liksom. Och liksom lärt mig de poserna någorlunda, men när det kom till classic så var jag helt nollad. Och då var det så kort tid och bulten som jag Ja. körde med då, han hade ju också koll såklart, men vi snackade ihop oss och så sa vi det, men jag behöver ha lite mer hjälp utifrån här inne då och så blev det Joar då. Som hjälpte mig där över ett videosamtal och fan du ändrade ju typ allting där jag tror vi höll på en timme typ och det var ju som dag och natt nästan på varenda pose. Så då fick jag ju ändå, jag fick väl ändå till det hyfsat med poseringen inför Classic där vi då. Ja, Men med den tiden vi hade på oss så blev det bra. ja, precis. Men jag fick ju ändå liksom bekräftat att jag hade inte det att göra. Jag hade inte det de andra killarna hade, utan jag var mer, alltså jag är mer så här fyrkantig i min look om man säger så. Jag är mer åt Bodybuilder. bygget. Ja. Ja. Så det var väl så vi började och som sagt sen dess. Jag körde själv direkt efter tävlingen, men jag har ändå haft dig då Joa som bollplank. Du har ändå varit lite uppdaterad genom alla faserna fram till nu egentligen. Och du har också vetat om att det är det jag vill gå till när jag väl känner att det är dags att kunna lägga in en ny växel igen. Och så har det varit lite annat fokus för mig nu, främst förra året då. Så det har egentligen inte varit riktigt läge att ha någon coachbonus nu. Det är nu jag känner Nej. att jag har alla bitar på plats i livet för att kunna satsa och för att kunna följa allting liksom till punkt och prickar. Och kan man inte göra det, då är det ju liksom då, lite så här lönlöst att ha en coach. Så det var Så lite är det. annat fokus för mig där förra året. Men nu när allting är på plats igen så
så är vi igång. Och det känns skitbra med Joas, annars så hade jag inte valt honom liksom. Jag visste ju lite vad jag skulle få redan innan, i och med att vi har snackat så mycket innan då ju. Vi Ja. har även träffats ett par gånger, så vi har ju lite, alltså den här kompisrelationen också då ju. Ja, det är fint. Det är viktigt. Det är någonting jag uppskattar väldigt mycket. Det är väl lite det jag har valt nästan alla mina coacher genom åren på. Att jag känner någon slags relation med personen. Det är väl det liksom första steget, att jag ska känna att jag klickar med personen liksom och tycker det är ett gött Ja. snack mellan oss liksom så. Ja, men det är Så så här jag om... Ja, fortsätt. har ju haft, jag hade ju Jimmy i Kalmar som första coach. Jimmy Ja, det är personlig klart. tränare. När jag var 20. Och sen har jag ju haft fem coach efter honom. Joar är väl coach nummer 7 nu då. Så jag har Jäklar, det är så haft många. för fan, det har varit runt en Ja. del då. Jag har varit runt alltså. Smutsigt och lätt. Ja, jag vet, jag sa det med flit. Nej, jag Ja, driver såklart. Nej, för men fan. ja, nej, men Ja, det har varit. men det Och är jag alla olika tycker du så här, alltså så här märker du så är här, det är någon väldigt, liknande grej väldigt eller är olika. det? Ja, det är sjukt ändå om man tänker så här. Alltså Johan och Joar, alltså Bulten där och Johan, ni är ju ändå ganska lika skulle jag säga i approach. Men det är också för att ni båda är så jävla up to date. Ja. Och det var ju inte riktigt de andra. De andra är mer old school allihopa. Men ni är väldigt up to date och liksom skulle vi börja vårt samarbete nu eller skulle vi börja det om 3 månader så skulle det typ se annorlunda ut liksom. För ni hela tiden är up to date och ändra er approach liksom och ja, hur ni tar er framåt. Och det är väl det jag tycker är intressant och roligt. För jag är ju lite likadan där, att jag vill ju hela tiden sträva efter att utvecklas och lära mig så mycket som möjligt. Det är lite därför jag har bytt coacher hit och dit med. För jag vill se hur olika människor jobbar liksom. Ja, men det är Och klart. alla har ju, det har ju alltid varit ett grundsyfte i varför jag har valt coacherna jag har valt, om man så säger. Och så ska man kunna bygga sin egna kunskap och så här, sin bank liksom för att ta sig framåt i framtiden också. Så är det. Så. Men alltså det är ju aldrig planen liksom och det låter kanske så att jag är en sån som bara väljer Nej, en nej. coach och så har jag den ett litet tag och sen så byter jag. Men alltså allting har ju sin, alltså så här, sin gång liksom. Trivs jag bra på ett ställe och tycker att hela processen funkar bra, både off-season och on-season, då kommer jag vara kvar hos den personen liksom. Ja, Det är det exakt. som såklart är målet. Men innan Joar så har jag inte haft någon som jag har tyckt att alla bitarna har funkat bra på, om man så säger. Utan Nej, precis. det har alltid varit någonting som jag känt att jag var inte riktigt nöjd över det här typ. Så. Ja, nej, men vad kul, vad kul. Vad är planerna framåt då? Alltså så här, nu har du kommit, nu kör du med Joa. Om vi vänder, vad kommer hända framöver? Vad är planen långsiktigt? Vad är det nu kortsiktigt? Alltså, har ni lagt upp någon plan eller det kanske ni inte har? Eller så har ni det och Alltså inte vill säga någonting. alltså Hålla planen lite. jag brukar vara öppen med mina, alltså så här, Ja. satsningar och sånt. Och jag kan Ja. ärligt säga att detta året, alltså jag vill bara liksom utvecklas och alltså lägga på mig kvalitativ massa på rätt ställen under hela detta året. Och så se lite i vilken takt man kan göra det. Alltså nu de senaste veckorna eller 2, 3 månaderna eller vad man kan säga som jag verkligen har gått in för detta igen och verkligen fokuserat på det och satt mig i rätt position för att kunna göra det så tycker jag själv att jag får en jävla respons. Det har hänt mycket på dessa veckorna, mer än vad jag kanske hade tänkt mig. Ja, kul. Det är lite grann att se då också vad Joa tycker såklart, men alltså vart man står när detta året är slut. Men faller allting på plats så kanske det blir nästa vår eller så blir det kanske nästa höst. Eller våren därefter. Alltså där har jag ingenting, utan jag vet bara detta året så vill jag bara först och främst bara växa liksom. Exakt. Men så planen är Tror inte vi NPC med behöver då. vänta till Jag vet inte. 2026 i alla fall. Nej, då vad fan, då är det ju, vad Vad sa fan du är nu? det? Jag tror inte vi behöver vänta till 2026 i alla fall. Nej, alltså vi får se, men
Alltså det är typ som en revanschlust i mig att jag körde Classic senast och tyckte att jag var på fel plats liksom. Know the Och det feeling. är som sagt vad det är ju 2 år sedan. Ja, precis. Det är 2 år sedan nu så att vad fan blir det? Ja, min tredje liksom riktiga push-up om man så kallar det, som jag har nu då. Och vi kommer ju hinna med en till detta året, så det blir 4 liksom riktiga push-ups. Bara på den tiden. Så att det ska nog ha hänt en del. Och Ja, jag är ju lite bra. där, lite grann som du var innan, att jag behöver ju ha, i och med att jag är ju 1,83 lång då, jag behöver ju ha, jag tror jag kommer behöva ha typ 110 kilo på scenen, alltså stenhård. En jävla as Det är ju alltså. samma Ja, som att mäta som vi mig har med. tänkt för Viktor också. Ja. Ja, jag tror vi är lika långa, jag och Viktor. Det är. Ja, vad kul, vad kul. Ja, men det är kul att Och höra som man faktiskt. säger, som nu idag då så är jag uppe på högsta, så nu är jag uppe på, idag var det på 131,3. Så jag är ju tung, men nu gäller det också att kunna ligga här ett tag liksom. Och marinera massan, eller vad fan man ska kalla det. Så Ja. det är väl, nutida planen. Sen har vi pratat lite grann öppet om kanske en minidiet här i kommande veckor eller månader någonstans då. Men där vet vi väl inte riktigt än då. I och med att vi fortfarande är ganska tidigt i vårt samarbete med. Så får vi väl se lite hur formen Precis. och allting utvisar sig här, tänker jag. Du, Eller som det är nu, rätta som mig bara Johan om liksom jag har fel. updaten idag, så blir det ju både hårdare och tyngre nu. Så att det går ju bara åt rätt håll just nu som det är. Ja. Ja, det är bästa ju. Bästa av två världar. Ja. Precis. Men det har varit lite, alltså jag har ju jobbat som snickare de senaste typ nästan 6 åren. Och sen december så gör jag inte det, utan nu jobbar jag med ett betydligt mycket äldre jobb. För kroppen har ju typ sugit åt sig allting på ett helt annat sätt. Det är väl lite det jag har hoppats på också, att man skulle få den responsen när man väl slutade ha de här. Senaste året har jag varit på en liten snickarfirma också. Det har bara varit 4 anställda där och så chefen då. Så det har varit ett jävla högt tempo liksom varje dag. Med rätt så fysiska projekt liksom. Och mycket steg också. Mycket steg och mycket bärande, mycket typ takjobb, takbyten och sånt. Du bär kanske x antal 100 takpannor på en dag liksom. Och så antingen ska du plocka av dem och kasta dem eller så ska du lägga dem på plats. Liksom. Mycket typ krypa på knä, lägga golv, lister, sådana grejer. Så det är väl där. Så jag har ju hållit ner vikten egentligen hela förra året, alltså medvetet då. Men nu när jag väl släppte på det då, så bara alltså, har jag allting har gett en bra respons. Så. Ja, märker du, alltså känner du stor skillnad hur kroppen mår nu när du är på som en fabrik eller vad är det man ska kalla det här, industri eller något sånt där? Alltså Ja, att det känns absolut. fräschare, typ piggare, alltså du orkar mer Ja. gymmet och allt i vardagen liksom. Exakt. Jo, men det gör jag. Ja. Det är ju annorlunda liksom. Nu har jag ju aldrig de här dagarna när jag kommer hem från jobbet och är helt jävla slut redan. Ja. Och sen ska man gå efter liksom. Ja, precis. Det slipper jag ju helt och hållet nu. Så det är jävligt skönt att man kan. Det låter kanske fel att säga, men det är nästan så att man vilar upp sig på jobbet inför träningen liksom. Man äter sina mål Ja. och man går sina steg och sen när man väl är klar så är det dags att gå och träna. Eller ibland så till och med när jag börjar lite senare så tränar jag innan jobbet. Ja, just det. Förut har det alltid varit att man har varit uppe klockan 6 och jobbat mellan 7 och 4 och sen tränat mellan 6 och 8 typ. Så då är riktigt lika pigg och stark alltid kanske. Nej. Har träningen förändrats någonting för er på senaste tiden? Så här, för det är också någonting som snackas jättemycket om. Alltså det är ju allt från, ska det vara låg volym, hög volym? Ska det vara den splitten? Alltså, så här, alltså det är jättemycket snack. Det ena är det bättre än det andra, säger vissa. Alltså, så här, var står ni i allt sånt där? Alltså, har ni ens brytt er om det? Eller,
Så ja, Vi kör. tänker nog väldigt lika där faktiskt. Men Johan, du kan väl berätta lite vad vi gick igenom där med schemat Ja, nu som vi har suttit ett tag. gör det. Gör det. Det var fan bra att du tog upp det, för det var nog det lite vad jag missade innan när du frågade så här, vad som är skillnaden nu med Johan. För att där har jag ju, ja, men jag har haft en Tänkte väldigt nu. så här typ laid back approach nu egentligen. Alltså jag äter alltid, var tredje timme äter alltid 6 gånger om dagen liksom. Får in min mat och min sömn ser typ alltid likadan ut. Att min sambo lever precis likadant. Så att det är sällan vi är uppe längre 11 liksom. Och så går vi upp samma tid på helgerna med. Så det är liksom, rutinen där har ju varit bra. Så. Men min träning nu fram till Johan då har ju varit väldigt, alltså laid back, om man så säger, att jag har varit på gymmet och allt, tränat liksom vad jag anser är relativt hårt och till failure och sådär va. Men det har ju inte varit någon struktur eller någon tanke bakom det egentligen, utan jag har kört push pull legs då. Men övningarna har ju varit olika, typ nästan varje pass då. Jag har ju aldrig loggat någonting, utan jag har bara gått in och gjort min grej så sett, vad jag tycker är roligt liksom. Men nu med Johan då så, ja fan, det var ju typ en timmes samtal bara det, och gå igenom träningsschemat, bara liksom själva splitten då, hur vi skulle lägga upp det här nu för att vi skulle optimera det med träning och mitt jobb nu då. Så där är mycket nytt, typ som idag då, som sagt innan har jag kört bara en enkel push pull legs då. Men idag var det första passet med en sån här density, som man kallar det. Lite häftigt. Så det var ju, det var någonting Inne. helt. Ja, Ja. det var ju helt nytt för mig alltså. Jag vet, off-season med, så hade jag också typ density day, och då var det ju att jag la in hamstrings med rygg. Men idag var det för fan både hamstrings och quads och rygg på ett och samma så här density pass. Så att Hur kan ett sånt ja, pass se ut då? Ja, fan, alltså det låter ju, alltså jag tror inte många förstår vad det innebär riktigt. Alltså hur kan det se nej. ut bara för att man ska få en liten bild av det? Ska du eller jag dra det, Johan, hur det ser ut? Ja. Alltså det är ju först och främst, det är ju väldigt låg volym när man tittar på schemat, men när man väl kör det, då upplevs det inte som låg volym. För det är så Nej. mycket feeder sets och uppvärmning sets tills man väl kör sitt enda arbetssätt. Så man är ju oftast helt slut efter bara en övning. Sen är det en sju, åtta olika övningar liksom. Och sen är ju fokus är ju på, som det låter, alltså densiteten på kroppen, och då framför allt skulle jag säga i profil. Så det är tjockleken, alltså det är någon form av hip hinge, kanske eventuellt två olika. Och då i form av kanske en hip thrust och en SLDL, eller bara en SLDL, eller kanske till och med en conventional marklyft. Vad har vi mer? Vi har benpress med i schemat. Och så lägger vi, beroende på hur fokuset ser ut för atleten, i vilken del av passet det ska ligga. Samma sak med någon form av knäledsdominant hamstringövning. Likaså en isolationsövning för quadsen också, eventuellt om det läkas. Men för Johans del, där är det ju framför allt överkroppen som måste upp, så där har vi begränsat lite med benträningen. Jag vet inte, du har väl, är det två arbetssätt totalt, eller är det tre? Ja, precis. Det var ju ett set hacksquat och sen därefter två set i bensparken. Men de körde jag ju typ, där har du skrivit att man ska vara under stretch emellan setsen. Så det blir ju typ ett brutalt jävla Ett och set, om man samma. så säger. Ja. Ett klusterkött. Ja. Ja, men typ. Ja. Men just hacksquatten där, efter man har kört redan hamstrings och rygg, tjocklek på rygg liksom. Då, alltså, man är rätt så, nervsystemet, det var Ja. ju lite knäppt, om man så säger. Det är ju det tyngsta passet på, alltså de personer som jag har densitetspass på, densitet eller posterior brukar jag kalla dem, beroende på. Innan har jag kört väldigt mycket posterior, men jag har börjat lägga in mer densitetspass, och jag börjar byta ut det mer och mer mot det. För i posterior, då är det som det låter, det är hela den posteriora Exakt. kedjan. Det kan vara allt ifrån trapsen, bak i axlar, fokus upper back, fokus tjocklek, fokus vidd, alltså rubbet för överkroppen, plus gluts, hams, vadar också. Och så eventuellt till och med triceps om det är så, i vissa fall.
Men jag börjar switcha över mer till densitet som sagt, för jag har märkt att det har oftast varit en bättre respons på de som har kört det. För på stereopassen som jag haft innan, då har det oftast varit lite mer volym också. Medan densitetspassen är ju lägre volym, men man är ändå helt jävla fucked i CNS efteråt. Ja, Det är så tunga basövningar liksom. givetvis. Och det Hur är... ofta kör man ett sånt pass då? Alltså hur kan en split se ut om man har densitetpass? För jag tänker, du kan ju inte köra typ rygg, typ säga push och sen köra densitet och sen vila och sen köra typ rygg igen. Alltså det är, om man skulle gå efter det, så det måste ju vara helt nytt där också, tänker jag. Du kan ju säga hur vi har lagt det Ja. hittills, Johan. Ja, precis. Jag jobbar ju fem skift nu då. Så att, Femskift, ja. oj, fan. Sorry. Så Ja, länge så verkar du det få är den. alla mina, eller jag har fem helt olika veckor då på jobbet. Så vissa veckor jobbar jag vissa veckor, eller någon vecka är jag ledig 6 dagar liksom. Så vi har anpassat träningen utefter hur det ser ut för mig på jobbet då. Och som Johan sa så är det fokus på kropp och egentligen komma undan med typ så lite volym som möjligt på benen. Men så att de ändå, alltså de kan ju alltid behöva utveckling då med. Så vi tar inte bort dem helt och hållet utan är ändå med liksom. Men jag kör inte med lika mycket volym så sätt. Utan det är ju fokus på överkroppen. Det är väl två olika pushpass, två olika pullpass. Sen har vi något pass som är mer där vi har plockat väck bröst från pushpasset och så blir det typ ett lite så här lättare pass kan man säga om jag har jobbat på ett visst sätt så lägger vi in något lättare pass där det typ bara är någon bröstövning och någon magövning liksom. Och sen där är väl också tanken då att vi har hit cardio. Jag kommer köra hit cardio nu typ i snitt 2 veckor, andra veckor 3 gånger, vissa veckor 1 gång. Beroende på hur jag jobbar då, men 2 gånger per vecka kan man säga. Ja, det är Så det är jättebra ju. också någonting vi vill ha i akt i och med att jag har blivit så jävla tung snabbt så känner jag, eller vi känner väl båda att vi behöver ha med lite hjärthälsa där vi också. Ja. Så hit. Men så, ja det är så nytt fortfarande så jag kommer inte riktigt Såklart. ihåg hur precis det är upplagt. Men det är väl det vi rullar på Jag i alla har fall det. och densitetspassen. Kommer bli var tredje vecka eller varannan vecka eller någonting sånt tror Jäklar. Ja, det är bättre nästan att jag. fråga om kanske fem, Va? sex veckor då kanske, när du har kört det igenom en del. Ja, men precis. Det är absolut. När jag väl kan reflektera lite mer över vad det är jag gör. Just nu är det väldigt nytt. Det är en hel del nya rörelser för mig med. Kanske det var så att jag har kört dem, men då var det ett par år sedan liksom. Men Ja. så det är jävligt kul. Jag har som sagt, jag har varit lite låst. Jag har bara kört det jag tycker är roligt typ senaste tiden. Och så det är bra övningar såklart, men jag har ju glömt bort vissa övningar då som Johan och kommer att ha lagt in igen som också är jävligt bra. Vad kan det vara för övningar då? Vad fan kan det vara för övningar? Men De är uppenbarligen inte lika roliga, tänker alltså, de jag. är Så att du säkert kör lika det som du roliga säger. med, men det är typ bara mer jag som har låst in mig på vissa. Ja, jag Jag fattar. kan inte säga någon specifik övning här nu direkt, Nej, nej, men nej. lite mer variation på hela i alla fall. Kör ni, ja. Det är ju generellt så är ju hela splitten är ju anpassad utifrån hur skiftjobben ser ut. Så en vecka är ju volymen anpassad och tiden på gymmet anpassat för att passa så bra som möjligt till hur återhämtningen är den veckan eller det dygnet eller de dygnen som sker. För vi har ju, jag ser det här nu, av alla 5 veckorna så har vi, nu ska vi se, 3 densitetspass på 5 veckor. Så det är ju inte varje vecka så, men ändå relativt frekvent. Ja, det blir svårt att komma ihåg så mycket också i huvudet. Alltså, det är inte säger sig självt. Alltså, Ja. det är, men Och jag är inne det är på kul. två. Ja. Ja, men precis, exakt. Men brukar du köra mycket sånt, Jo, att du har liksom så här 5 veckor, 4 veckor som en stor jättelång rotation, om det makes sense, innan det verkligen börjar om? Eller kan det vara verkligen från person till person?
För att jag har inte hört så mycket om Det 4-5 beror veckor helt innan. och... Ja. Precis. Nej, det är första gången jag skriver en 5 veckors. Ja, Men sådär. jag har skrivit 3 veckors och 2 veckors är ganska vanligt. Beroende på då om det är skiftjobb. Oftast är det att man Ja. jobbar natt eller dag. Och då är det oftast en 2 veckor som rullar då, då. Sen har jag ju även alltså, rullande splitter som ligger liksom. Det kan vara 8 pass på 12-13 dagar till exempel. Det behöver inte vara specifikt 2 veckor, men ändå att det. Och då sätter jag det under en och samma schema så att man kan liksom scrolla vidare. Som för Johans del, där är ju varje schema separat för varje vecka då, då. För där är det verkligen, det är de här tiderna det är och vi vet på ett ungefär hur återhämtningen kommer vara också. Och där är också någonting man får ha i åtanke att successivt med tiden så kommer ju återhämtningen kanske påverkas antingen positivt eller negativt och då får man ju anpassa volymen även där veckovis. Såklart. Ja, men kul. Är det något armpass med? Nej, det tror jag inte det behöver. Jag vet, du har ju inte kört så mycket armar så sett på det. Alltså, du har ju Nej. varit bläst med den delen. Ja, precis. Nej, det har inte varit så mycket armar Nej. för mig på rätt så många år faktiskt. Så nu skulle jag väl ändå säga att det är lite mer armar än vad jag har kört senaste tiden. Och det är väl också någonting vi ser i min fysik, att alltså, när man väl står sen på scenen på en öppen bodybuilding-scen bland de riktigt stora grabbarna, liksom. Alltså, då ska du ändå ha ett par jävla armar för att mäta dig där liksom. Så att även om på min fysik kanske de ser rätt bra ut just nu så fan, det ska vara mycket size ändå alltså, för att Ja, varje kunna matcha centimeter de stora räknas. killarna där. Så Ja, det är ja, ju, så jag att då skulle blir det nästan säga. då blir det. Ja, alltså jag skulle nästan säga att alltså ska man upp i tungvikten och uppåt. Då räcker det inte med ett par 50-armar, utan sen upp mot 53, 54, 55 plus för att kunna stå sig i armstorlek mot de andra. För sen rätt vad det är så kommer en fullcapad 102 kilo tungvikt kille med 60 armar och som är 1,68 lång. Då liksom, då är det ganska game over om resten är Ja, bra också. Så exakt. Då ser det inte ut att, som 60 heller. Ännu större. precis, som liksom Ja. 90 och två trästockar liksom. Ja, lika stor som midjan. Ja, fan vad sjukt. Yep. Ja, det är klart. Men det låter ändå rimligt ju. Alltså så här, som att det låser sig fast. För jag vet att du alltid har liksom haft armar superlite. Så det är nog kul att ni har en approach helt så sett. Och volymerna, är den, skulle du säga, högre nu eller? Alltså så här, visst, det är svårt att jämföra, det är så långt, men alltså per pass, är det var mycket 2 set du körde innan, kanske 1 set, är det typ 3, kanske 4 på vissa, eller hur ligger ni på så sätt? Nej, Det är också. jag skulle säga att det är snarlikt verkligen. Ja. Och det var lite därför jag säger att Joar och Bulten har lite lika approach till det. Och jag är ju liksom fullt vidare det som jag var van vid när jag körde med Bulten. Så att nu är det ganska likt igen. Det är väl typ splitter som blir något helt nytt. Och det är ju som sagt var så anpassat ut efter hur jag jobbar då. Det är därför det är så jävla speciellt. Annars skulle vi inte ha tränat på detta viset. Då hade vi Nej. ju lagt upp den mer normalt, om man säger så. Men sen så volymen, alltså där. Jag har inte riktigt hunnit reflektera, men jag tror att det är Jag ganska så ställer ju så samma. dumma frågor. Jag Det vet ju ligger att du är kvar. lik förbannat att du inte har känt sånt Nej, men fan, det är roligt att du ställer dessa frågorna. Så man Ja, får alltså tänka efter alltså jag lite tycker det är själv när du jättekul. reflekterar så mycket. Ja, jag tycker det är jättekul Men att jag man kör tror rakt. volymen på som absolut kommer vara högre än den är det. Sen det andra är nog Ja. ganska så likvärdigt mot vad jag kört innan. Men jag tänker, du jobbar ju på industri mycket, eller nu gör du det, men innan du var snickare, alltså då måste ju kosten vara helt annorlunda ju också. Jag tänker, du behöver inte lika mycket kalorier, eller hur ser det ut där, alltså så här, och vad märker du, magen, mår den bättre, alltså så här, lite sådana grejer. Hur ser det ut där? Ja, alltså. Som sagt, förra året så har jag gått ner rätt så mycket och liksom medvetet ätit mindre och vägt mindre. Så att jag har legat på ganska så låg kost nu i de senaste typ, alltså nästan 1,5 år, 15 månader i alla fall. Så att då har jag väl legat mellan 4 och 5 000 kalorier. Och låg väl typ runt
4 500 när jag slutade jobba som snickare. Och bara gick upp så in i helvete i vikt direkt. Typ. Och när Joa tog över så tror jag vi började på 4, typ, och nu är vi på typ 4,8 tror jag. I kalorier. Och jag går ju fortfarande upp varje vecka i stort sett. På 4,8. Vilket som för mig är helt sjukt att jag kan göra det. För Ja, det är att fan förut sjukt när jag alltså. jobbade som snickare så var ju det ingenting för mig. 4,8 var absolut ingenting. Det var liksom, det förbrände jag igenom nästan innan jag hade börjat träna liksom. Det är Så, så lägligt. så att, förra pushen när jag var som tyngst då, alltså då snittade jag nog nästan 7 000 om dagen. Och då låg jag på 6 500 kalorier och så hade jag två ganska så rejäla frimål varje vecka med. Så det var nog nästan uppe på 7 000 i snitt om man slår ut på alla dagar liksom. Hur mår När jag magen i åt skillnad då? semester och då. Och magen, Min magen mår mage är en mycket. jävla stormage typ. Alltså jag har aldrig haft något problem med Stormage. magen. Ja, det är ju alltid Det har vackert. aldrig varit några problem. Jag har alltså ätit extrema mängder både havregryn och kött Ja, den är och sådär. uttagen Extrema redan. mängder kanske är att säga, men jag har ätit mycket mat liksom. Och jag har aldrig haft några problem med magen, tack och lov liksom. Ja, det är ju det. Men den är inte lika, den är inte lika svullen och kanske inte står ut lika mycket heller nu som den har gjort vissa tidigare push-ups helt klart. För att det är ju mindre volym i magen liksom, så det säger Ja. sig självt. Så Ja, det kan ju vara det är skönt att skönt. äta mindre men få ut samma ungefär om det låter rimligt. Och det Oh blir ja, ju ändå att du tar nu. stryk vare sig du vill eller inte. Alltså så här, även om det funkar så det funkar så Ja. pass länge ju. Precis. Ja. Men jag har sett att du har kört lite Joa. Jag har kollat Friberg har lagt ut lite just det här. Det är någon dag som är extremt jäkla hög. Alltså träningsdag och vilodag och sen någon dag. Jag kommer inte ihåg vilket pass det var. Men kör ni likadant på Johan Bendagar. eller så här, är det bendagarna? Ja. Så här, 8 Har man 9 000 någon eller vad muskelgrupp? Ja, precis. Jag tror Viktor ligger på 9 000 där om jag inte minns helt fel nu på high daysen. det är sjukt alltså. ja, exakt. Jag bara, vad Ja, fan alltså. Det är hela kalori-challenge varje dag. det är nog Viktor, Adam Friberg och Adam Sigvardsson. Det är nog de som har legat på de kalorierna av mina aktivt tävlande atleter. Sen har jag faktiskt en kille som, det här kommer att låta helt sinnessjukt, och innan jag säger det, vi har gjort alla blodprover, vi har kollat med liksom stool samples, alltså bajsprov och allt det här. Och sen har han fått en ordentlig undersökning och han är 100% frisk, hans sköldkörtel är bra, allting ser bra ut, blodvärdena, lipidprofilrubbet. Han ligger på 12 000 på träningsdagar, så har han 14 000 på high days. Fy fan Så alltså, att, gud. och för hans del, hade det inte varit för att han mår bra och det känns bra, så alltså, då är det bara att köra på. Det vart minsta lilla att han får problem med magen eller någonting, då får man ju backa ordentligt. Och alltså jag skulle säga det är one in a million. Jag vet att Bulten har ju någon atlet också som är typ äter de mängderna. Och de delar ju samma historia också om jag inte minns helt fel. Han har väl också haft anorexia om jag inte minns helt fel. Och likaså har ju min klient haft det en gång i tiden. Och då har man ju börjat, så alltså när han kom till mig, jag fick fram att han låg på typ, han fick väl i sig runt 800 000 kalorier där. Och jag menar, ja, nu är det 12 gånger mer. Herregud, alltså Vad jag fattar väger en inte. sån pjäs undrar jag då? Ja. Det är det som är det sjuka. Så han är ju rätt lång. Han är väl 85 kanske. Men han väger väl runt 101. Så det är inte jättemycket för sin längd. Är det inte. Nej. Men då får man inte glömma att han vägde ju 48 kilo när det var som lägst. Herregud, Ja. alltså. Ja, jävla. Det Nej, är riktigt, riktigt. alltså jag har inte ens Alltså mycket försökt mat. äta så mycket. Och det är vanlig Nej. mat också. Det är inte så att han, eller är det så här, måste ni ta och gå lite Vi bananas måste med. lägga, ja, man måste lägga in lite extra, framförallt i fett. För alltså, den mängden kolhydrater som man skulle behöva, alltså den mängden insulin som hans sköldkörtel skulle behöva producera, alltså han har ju byggt upp en resistans ganska snabbt. Men det är ju Ja. det också, alltså med fettet, det höga fettet, det är det som är, alltså det är lite fysiologiskt omöjligt i min hjärna när jag Ja, tänker alltså efter. hur. Varenda gång jag gör korrigeringar hos han, då bara, hur är det ens möjligt det här? Det är liksom trycker ut Ja. gränserna hela tiden. Liksom. Ja. Vilket håll ska vi ta nu? Åh, herregud. Ja, Precis. det är imponerande. Alltså, som du säger, one in a million. Alltså, det är
Ja, det har jag aldrig hört innan, så att ja. Nej, för som sagt, oftast är det ju, jag brukar inte vilja pusha mina atleter och klienter så högt i maten, alltså sådana stora mängder mat, alltså till slut kommer det bli problem med magsmältningen. Det kommer det, vare sig Ja, det man borde bli så. har problem eller inte. Precis. Precis, och det är det som är så sjukt, att han har ju hållit sig, alltså han har ju ätit mycket nu i, och vi kom väl över 6000 kanske för 2 år sedan. Sen har det bara stegrats därifrån. Han har Så kört att, mycket tävlingar och sånt också. Alltså, är det någon man har sett eller ska han tävla så var... nix. Nej, han kanske inte... Eventuellt kanske en debut framöver här. Sen får vi se när det blir bara. Ja, det låter som att det här är någon som verkligen är big och... Ja, det, ja, man vill ju veta vem det är, men det är det som det kanske blir roliga bara. Där är han sen. Vad har du själv kommit upp till som högsta, Martin? Eller Alltså jag har legat kanske som mest 5, 5 och 3 som mest på träningsdagar typ. Men ja, å andra det är sidan, ändå ganska bra. Det är en ja. bra mängd, skulle jag säga. Det är typ det man vill optimera för. Alltså, för då är det inte för mycket för magen att smälta och Ja. det är ändå en bra mängd att växa på. Och nu senast när jag var uppe som tyngdsår, alltså det är 4,5. Men jag hade kunnat, alltså grejen är att det var inte så att jag var mätt på något sätt. Jag kunde äta mer, men jag var ändå nöjd. Alltså så sett. Ja. Så det går säkert att pusha det ännu mer, vilket är det fina. Och man har ju med allt, med tidens gång, bara blivit bättre på att hitta mat som funkar för dig. Och ja, alltså jag kan ju äta väldigt ofta, så vissa dagar märker jag att jag får typ slänga fram det en timme bara för att jag ska kunna få en finare balans liksom. Så jag hade nog kunnat slänga in Ja. ett sjunde måltid utöver mina sex om det skulle behövas vissa dagar. Så det hade varit kul för den sakens skull att testa och pusha sig och äta mycket för att erfarenhetens skull. Men det är ingenting man ska göra såklart bara för att jag upplever Nej. att jag tror att magen och allting mår bättre bara av att äta. Så komma undan med så lite som möjligt i balans till att det inte blir för lite. Och Ja. sen därifrån har jag haft 2 off-mål när jag kanske legat på den. Så det kanske har blivit lite högre i snitt. Men Ja. ja. Nej, så att så mycket har det inte blivit heller. Men sen är inte jag jättelång heller, så att Vad vägde du det är nu en bra innan mängd. det är en bra mängd? Jag började på 108, nu är jag på 94. Så det är, jag vet inte, det är bara, alltså det är bara droppar som fan. Alltså. Men Det hur är så lång? bara. Jag är 1,74, 1,75, så 1,74,5 alltså. Men Och du är ungefär samma längd som mig då. Lite längre. ja, precis. Eller ja, off-season är 1,74,5 också enligt passet. Ja, exakt. Det gäller att... Nej, men vad skulle jag säga? Nej, så jag har väl också lite vision att köra i byggning framöver. Alltså jag känner att det är där min fysik passar bättre. Det vet. Klassiker är häftigt, men byggning känns Definitivt. mer... Så det är bara att bygga på det mer sådär. Så ja, vi får se vad det blir av att helt enkelt. Jajamän. ja, jag hade eventuellt planen på att köra i år, men alltså jag vet inte. Alltså det är inte för sent än såklart, men... Vad är det som gör att du tvekar, om jag får fråga? What's holding you back? Ja, alltså det är typ som att man ska vilja det på alla sätt. Typ så här, fysiken är en sak, men att du ska vilja det 100% inifrån. Men man kommer nog aldrig bli redo heller, så man måste nog bara dra av det. Men sen samtidigt så blir jag typ okej med att jag tycker så, för att jag vet att jag ändå kommer tjäna på att bara bygga på mer. För att någonstans så älskar jag bara att utveckla mig själv och bli större hela tiden och göra min fysik bättre och närmare mot vad jag har för vision med min fysik. Så att det skulle gå 1 år längre tid eller typ några månader till eller vad det nu kan vara. Det kommer i så fall bara gynna mig och som sagt, jag kommer ju in i träningen just för att liksom bygga en fysik som jag vill ha snarare än att tävla. Så att det är skillnad de som kommer in och de ska tävla en x antal år. Då tror jag att man hade varit på Exakt. scen för kanske en 3, 4 år sedan. Bara för att så. Du Så det, ja. kommer du från tävlingsbakgrund alltså, Nej, jag eller har gör du ju inte tävlat det. tidigare i Jag, sport eller? alltså egentligen innan jag började träna så hade jag typ bara simmat, men jag valde också att hoppa allt vad tävlandet var innebar. Så jag kommer ju inte från en tävlingsbakgrund, utan jag har väl egentligen knappt tränat mycket innan jag började träna på gym. Så det har bara blivit att man har kört där, farsan introducerade mig på gymmet och sen har jag bara kört på och bara, oh, det händer grejer i kroppen liksom. Så att jag tror att det är också mycket, hade man kommit kanske få spela fotboll, innebandy eller andra sporter där man tävlar just, då tror jag att man hade kanske kommit in med en annan mentalitet. Hur kan jag bli bäst här? Hur kan jag översätta det jag hade i fotbollen, handbollen som du körde, inom just det här? Så att jag tror mycket är det. Och många tror jag kanske väljer just den här sporten för att de vill se om de har chans inom den. Medan snarare jag tycker det är
genuint kul att träna. Och sen har det gått bra hittills, så att jag har bara kört på. Och det blir roligare för varje år, tycker jag nu. Så att... Precis. Nej, men det förklarar lite tanken från min sida i alla fall, att du har inte tävlat så där mycket förut. Och, för det var någonting Nej. jag saknade rätt så tydligt när jag slutade med mina tävlingssporter, att jag ville på något sätt börja tävla igen. Och det var därför jag kände att nej, men jag lägger så mycket tid och energi på gymmet, så jag kan gärna testa på en tävling liksom. Och Ja, så men det var det är... hela tiden i början så här, bara, ska jag tävla i kroppsbyggning eller är det någon annan liksom fysiksport, eller är det styrkelyftning? Jag var mycket inne för det i början och så där, men jag ville tävla inom det från början då. Men så blev det kroppsbyggning, och så bara har man kört på med det. Men jag tror att har man inte någon sån riktig tävlingsbakgrund, så kanske man inte har riktigt samma hunger typ för att just tävla, utan då känner man kanske lite mer som dig, att du älskar det du gör, och oavsett om du kommer tävla eller inte så kan du ändå tycka det, att du har ändå samma passion om man säger. Ja, jag älskar det. Alltså, jag älskar träningen för liksom, fitnessbranschen i sig. Liksom, träningen, liksom, det är verkligen hjärtat, och allting annat har bara byggts på runt omkring. Som sagt, när jag började, ja, man hade ju lite så här Instagram och så i början, men jag följde ju inga träningsprofiler på det sättet. Det var inte så att jag ville se ut som en Phil Heath. Många kanske gör det. Alltså, det var ju han som var Olympia när jag började träna exempelvis. Så jag tror det är var man kom ifrån och var man kom in i det hela ifrån. Sen har man bara allt eftersom bara, men det går framåt. Jag kanske ska läsa på lite, kolla vilka är det som är duktiga på det här och varför är de duktiga på det här. Och sen hittar man andra som är likasinnade, för att jag tränar ju bara med mina kompisar till en början. Så att, lite sådana grejer också. Så det är nog mycket det är det. Och sen tycker jag det bara är väldigt kul, och sen är det många andra som tävlar och jag tycker det är jättekul att se så sätt. Även om jag inte delar samma erfarenhet, så tycker jag det är genuint jättekul att se folks resor från att bli bättre och bättre. Så det är därför det var kul att ha med exempelvis er två i den här podden, just för höra era historier med er och sådär. Ja, så det är väl Men lite vi det jag... ses Det på låter scen, så vi väldigt hoppas klokt. att du ska upp Ja, nej men när du väl har ja, alltså jag hade blivit genuint besviken på mig själv om jag sitter där när jag är 70 och bara fan att han inte tävlar. Alltså, då hade jag bara, nej, så det kommer ske. tävlat. Alltså Du så kanske här, älskar det lite och med nu, tävlingsgrejen ja, också. exakt, och nu kör jag även med coachet någonstans, alltså Abbe, så då känner jag liksom att ja, han är på mig till och från och säger ja, men du borde köra liksom så här. Så att jag tror att det Lyssna hjälper på mycket. honom. Ja, jag får göra det. Lyssna Ja, på coachen. exakt, man ska göra Exakt. det. Ja, men som sagt, jättekul att ha med er båda. Jag tänker att vi får köra någon episod 2, eller så får ni med en brochat eller sådär, för jag har ibland lite sådana. Ja, Gärna. så det, som sagt, Oh, jättekul. Kul att ni vill vara med och att ni tog er tid. ja. Så Samma. säger Det vi är så. klart. Ha det Det bäst var bara roligt. allihopa. Ja, Tack men ska du kul ha. att höra. Ha det Samma. bäst, gilla och Ha subscriba, det gött. säger så.